It's much more easier play against Swedish goalies than Czech. Ja, så lätt är det nog inte, men det märker väl Sergen på söndag. Ja, imorgon inleds ett annat hockey-VM-spelet där du är back, forward och målvakt på en och samma gång. Se det här och lär. När det spelas hockeymatch kan du se det är tuffa grabbar, de som är med. Jag heter Göran Agdor, jag är den första svenska mästaren i bordshockey. Tänk, jag tycker de har fattat så fel, det är pucken som ska vara i spel. Nu ska jag lära er några finter så att ni kan lira hockey-VM själv hemma vid köksbordet. Sören Johansson kommer fri med högosta, gör då en så kallad Sören som sedermera blev en Kenta Nilsson, Magic Man och sen en forsbarriere. Högerbacken har pucken och högerforward rör sig med pucken från högerbacken och lägger in den i flykten, i farten. Och som Maltse brukar göra en liten piruett, alltså lite konståkning då, en Maltse. Så har vi en spännande ny variant med centern. Centern har pucken framför målvakten, skjuter i långsidesargen. Ser man inte i vanlig hockey så ofta. Tillbaka till sig själv och lägger in den, en så kallad Michael Jackson. Då passar du från centern, men så låter du vänsterfåren skjuta in den själv istället. En överraskning, en halv, så kallad halvagdor. Lägg pucken mellan grillerna, sparka med högergrillan fram till klubban och slå in den. Förs med klubban, vrider spelaren och du snurrar åt andra hållet när du har vridit ut pucken och slår in den med forehandläget. Det var första lektionen i bordshockeyskolan. Och glöm inte att karriären startar med att du spöar morsan. Nattens mest dramatiska kamp utspelades i Edmonton när hemmalaget vann efter sudden death.